Därför att det är ett sånt sällsynt vedervärdigt system. Att på grund av människors hudfärg döma dem till en mycket sämre tillvaro. Och det är en skam för världen så länge detta består. Ja, det är mord på Sveavägen. Det var en slakt. Och det var en slaktare. Det var en bödel som visste precis vad han ville. Han blev inte skjuten som statsminister. Han blev skjuten som privatperson. Polisen säger att mordet av allt att döma var mycket noga planlagt. Och alla personer med walkie-talkies på varsin sida om Sveavägen som man hörde liksom. Jag trodde att man i mordutredningar alltid gjorde bandade förhör med de väsentliga personerna som har funnits på platsen och som är viktiga. Makalöst ointresse. Och det är klart att man försöker liksom suggerera sig fram till att få ihop bilderna om hon nu var säker på att det var dem, så vill man ju få det att överensstämma med sitt eget vittnesmål. När sanningen om det här kommer fram så kommer det svenska samhället att förändras i grunden. Sydafrika, vilket jag personligen tycker är ett ganska intressant uppslag med tanke på att det är en ganska konkret motivbild. Det pratas mycket om Sydafrika och det är flera personer som har tagit kontakt med oss och haft intressanta synpunkter på det här uppslaget. Fick Craig veta att Palme var nyckelpersonen i att ena sydafrikanska anti-apartheidrörelsen. Det var min tanke och det har jag trott allt sedan dess. I förra delen gick vi igenom uppgifter från BBCs dokumentär om Gladio i Italien, som på många sätt direkt kan överföras på de olika Stay Behind-nätverk som finns runt om i Europa och såklart även i Sverige. Det är i detaljerna om vad som hände runt många av de avslöjanden som gjordes i Italien. Vi kan även dra slutsatser om vad som hände i mörkläggningen kring Palmemordet. Vi gick även sakligt igenom omständigheter och bakgrund kring Hans Holmér och hans situation, i den kontext han befann sig i på mordnatten, när han hade sina rekryterade Stay Behind gerillasoldater och hans indragna söderpoliser, delaktiga i en topphemlig övning på mordkvällen, där han visste att det inte fanns några alternativ till att sanningen om det topphemliga samarbetet med väst och den sydafrikanska regimen skulle få kunna komma fram i detta läget och därför tog ett mycket stort ansvar för att kliva in och städa upp hela den här händelsen. I den mycket farliga säkerhetspolitiska situation som uppstod i samband med att skotten föll på Sveavägen var det verkligen Holmér som tog på sig ledartröjan och behöll den i drygt ett år, när andra, på ett mer svenskt sätt, bara följde på håll. Jag hoppas verkligen att när detta sjunkit in ordentligt, att vi aldrig kommer höra något mer skitsnack om Holmers insats, oavsett hur felaktig den var, speciellt för den totala mörkläggningen som senare följde. Förstår ni omständigheterna och bakgrunden ordentligt, förstår ni också att det inte fanns någon annan som kunde kliva in och säkerhetspolitiskt motiverat mörklägga än Hans Holmér. Märk väl. Holmér var aldrig delaktig i att lyckas få en oskyldig syndabock dömd för mordet i svensk domstol. Det var det andra som gjorde. Anklagar någon fortsättningsvis Holmér för att ha förstört utredningen av dumhet eller okunskap, eller att han gjorde det för att bara vilja själv vara i centrum, kommer bara den personen tydliggöra sin egen inkompetens eller bristfälliga förmåga att förstå motivbilder, situationsspecifika omständigheter, ansvar eller engagemang. Ingen annan kunde gjort det som Holmér kände sig tvungen att göra för att städa undan den soppan som det socialdemokratiska dubbelspelet i världspolitiken orsakat när skotten väl föll på Sveavägen. I denna del kommer vi att fortsätta att röra oss mellan Sverige och Sydafrika. Det är nämligen i gränslandet här som det blir så tydligt med att det som händer nere förklarar mörkläggningen och det pålagda locket i Sydafrika. När till och med svenska högerorienterade poliser med den omtalade Östling varit på utbildningar och övningar i Sydafrika och som mycket tydligt varit en av de delaktiga i Stay Behind-övningen på mordkvällen och sedan får ingå i Holmers och Ebbes entourage. Samtidigt som Boris uppgifter helt ignoreras, som utan tvekan innehåller konkreta namn på de inblandade i mordet
och där det finns konkreta uppgifter på papper, hur mycket pengar som Anthony White fick för mordet, så blir man väldigt nyfiken på hur Sverige och väst lyckades med att dölja all information från Palmemordet från TRC. Nu blev det bara nästan, eftersom de Kok medvetet och avsiktligt tog chansen, med medias blickar riktade mot sig, att berätta om vad regimen gjort sig skyldiga till. Vad nu bedragarpolisen med kontroversiella metoder, Tommy Lindström, sa till de Kok, kan man bli väldigt nyfiken på, men något som vi förmodligen aldrig kommer få en ärlig beskrivning av. Men hur lyckades då TRC vifta bort allt om Palmemordet? För det första så fick alla de som ville erkänna brott med politiska förtecken lämna in en amnestiansökan. Där redogjordes det för vad personen varit inblandad i och vad som hade hänt. Det var först när något inlämnat blev godkänt som det fanns en möjlighet att lyfta det som redan hade lämnats in. Här fanns det alltså en tydlig filtreringsprocess som gjorde det möjligt att fånga upp sådant man inte ville skulle komma upp i TRC, och det fanns en möjlighet att fånga upp de individer som visste något om Palmemordet. Om nu de Kok skulle ha varit inblandad i Palmemordet och han försökt ansöka om amnesti för det, så hade han aldrig fått möjlighet att ta upp detta i TRC. Nu var inte de KT, vilket gjorde att han utnyttjade just den möjligheten genom att ta upp det i ett helt annat sammanhang, i samband med några andra personers död, vilket var exakt det han gjorde. Han nämnde det i förbifarten, som det har lyfts fram, när han pratade om död av andra personer. Precis det här vittnar rimligen även att de Kok förstod att TRC filtrerat bort allt detta, då han mycket smart slängde med det i samband med det han verkligen skulle prata om. Han slängde upp det som en krok, som han fick napp på. Vi vet ju redan det bakomliggande motivet till varför han gjorde det, så det var absolut ingen slump. Här kan ni säkerligen också förstå varför Rian Sterner aldrig fick möjlighet att lämna in någon amnesti för sina brott, eftersom det fanns en risk att han med så konkreta handlingar som grund skulle kunna avslöja saker om Palmemordet. Men eftersom Rian i samtal med Boris Ersson hänvisat till att dubbelkontrollera Rians uppgifter med just de Kok, kan man även dra den rimliga slutsatsen att de Kok även gjorde detta för Rians skull. Men med tanke på de Koks uttalande fanns det såklart en möjlighet att någon annan nämner något om Palmemordet i TRC. Då är det ju bra om någon som sitter med skulle kunna påverka händelseförloppet. Som ni minns från ett tidigare avsnitt fanns också ärkebiskop Desmond Tutu på plats för att leda kommissionen, för att även under själva TRC-rättegångarna kunna avbryta eller stoppa saker som inte fick komma upp. Desmond hade en väldigt nära relation med många svenska företrädare, och svenska företrädare såg säkert till att önska något för det Nobelpris han tidigare erhållit. Då kommer såklart den mycket relevanta frågan. Craig Williamson, som sökte amnesti och erkände flera fruktansvärda brott, även om han inte alls var ångerfull, utan bara hänvisade till att det var lag att han behövde göra det. Hur kunde det komma sig att han inte sökte om amnesti för mordet på Olof Palme, för att kunna gå fri från det, om han berättade vad som hänt? Det var väl inte svårt att koppla detta till att det hade med det politiska kriget att göra. Svaren finner vi faktiskt till stor del från mörkläggarna själva. De är nämligen så otroligt sturska och säkra på att ingen kommer att förstå helheten, speciellt inte som det vid denna tidpunkt bara fanns ett otroligt stort fokus i medielandskapet på den sista stora skendebatten om Skandiamannen som gärningsman eller inte. Vi läser vad Hasselbom skriver på Gunnar Walls blogg. Craig Williamson fick sin amnesti av sanningskommissionen för bland annat detta bombdåd och undgick därmed alla rättsliga efterräkningar för sina operationer åt apartheidregimen. Ett förtydligande: CW slapp därmed inte åtal för sina operationer, endast sådana han själv valde att söka amnesti för, de vs sådana som redan var mer eller mindre kända. Så här fungerade det. För att inte orsaka oro eller till och med inbördeskrig inrättades i TRC, The Truth and Reconciliation Commission, den så kallade sanningskommissionen. Den som begått brott för eller emot apartheidregimen kunde erkänna brott inför TRC och därför efter utredning och bedömning slippa åtal, och bara i Sydafrika förstås.
CW erkände brevbomben som dödade Jeanette Skun och hennes 6-årige dotter Catherine i Mosambik 1984 och Ruth First 1982, för övrigt vän till Olof Palme, med en brevbomb också i Mosambik och ett bombdåd i London 1982 mot ANCs huvudkontor i exil. 11 kilo sprängmedel fördes in i Storbritannien med diplomatpost. Kan vara värt att minnas hur också vapen på den tiden både kunde föras in och ut i främmande land. För dessa dåd erhöll CW amnesti. Ännu hemliga aktioner som han deltagit i och som han inte sökt amnesti för har han alltså inte fått amnesti för. Under de senaste åren CW var aktiv tillhörde han den militära underrättelsetjänsten. Och när det gällde att få information från militären tog det helt stopp för TRC. Ingen enda militär sökte amnesti för någonting. Och militären svarade bara på rätt harmlösa frågor någon enstaka gång när man hade lust. Så vad som utförts av militären, och i synnerhet utanför Afrika, är ännu helt höljt i dunkel. Så det var bara för de brott de ansökte om amnesti för, som de hade möjlighet att dra inför TRC. Men det är det som handlar om militära underrättelsetjänsten som är det intressanta i sammanhanget. Vi läser en annan kommentar av Hasselbom. Det var flera svenska diplomater i Pretoria som på olika sätt deltog i att slussa biståndspengar och också i hemlighet bidrog med annat emot apartheidregimen. Jag känner till 2 kvinnliga sådana. Att tala om underrättelsekontor kan kanske leda tankarna lite fel. Craig Williamsons Europaansvariga agenter John Adam och hans hustru Patricia slog sig ned i Bryssel. Därifrån reste jag bland annat till Stockholm där han träffade JW, en svensk läkare som CW värvat som agent och denna arbetade på samma sjukhus i Sydafrika som CWs fru. JW rapporterade BLA vid ett besök jag gjorde i Stockholm efter mordet på Olof Palme att allt gick Sydafrikas väg i Sverige efter mordet. Undras om du inte med Bonn menar Frankfurt. Enligt vad jag fått höra fanns där vid tiden Eben Barlow, som tillhörde sydafrikanska CCB, Civil Cooperation Bureau, en Death Squad skyldig till rader av både kända och ännu okända mord. Han ska också ha haft sin bas i London. På Wikipedia kan man läsa: Eben Barlow och Michael Mullen, formerly in charge of the Western European section of the CCB's Established Executive Outcome EU, 1989. EU var ett bolag med legosoldater som bland annat deltagit i Irakkriget och utsattes för häftig kritik. Ur detta sammanhang kan vi plocka de Europaansvariga agenterna John och Patricia Adam, så kommer vi återkomma till annat framöver. Sedan läser vi om vad Hasselbom själv skrev i artikeln om vad som kan ha planerats på Kreta, veckan innan paret Palme var där, i september 1985. 2001 fick jag bud från en källa i Sydafrika om att jag i Amsterdam kunde få ta del av en omfattande dokumentation som den så kallade sanningskommissionen inhämtat från kaptenen John Adam vid den sydafrikanska säkerhetspolisen då denne sökte amnesti för ett bombdåd i London 1982. Sanningskommissionen, The Truth and Reconciliation Commission, TRC, var ett domstolsliknande organ som bildades i Sydafrika efter avskaffandet av apartheidsystemet. Den leddes av ärkebiskop Desmond Tutu. Kommissionen hörde många personer, både offer och förövare, om brott mot mänskliga rättigheter. John Adam sändes 1984 av den numera välkände Craig Williamson, utpekad som organisatör av mordet på Olof Palme, till Europa för spionuppdrag åt apartheidregimen. Dokumenten jag studerade i Amsterdam visade sig vara en guldgruva. TRC hade lyckats lägga beslag på stora delar av John Adams material från spionverksamheten fram till att han och hustrun Patricia, också hon säkerhetspolis, 1987 återvände till Sydafrika. Där fanns reseräkningar, listor över deras ringda samtal och John Adams rapporter hem till Craig Williamson via olika techföretag.
Via bland annat dolda mikrofoner inne på befrielserörelsen ANC:s huvudkontor i exil i London hade han till exempel kunnat rapportera om vad som försiggått där. Vissa extra känsliga rapporter från John Adam fanns dock inte med bland dokumenten. Det framgick att sådana sänds på särskilt sätt. Dokumenten visade att John Adam den 22 april 1986, bara en dryg månad efter mordet på statsminister Olof Palme, hade rest till Stockholm. Hans reseräkning visade att han anlände till Arlanda klockan 12.00 den 11 april 1986 och att han flög tillbaka redan klockan 8.00 morgonen därpå. Under besöket träffade han Jan, en svensk doktor värvad av Craig Williamson medan svensken arbetat i Sydafrika. Innehållet i vad Jan rapporterade till John Adam handlade främst om att utvecklingen i Sverige sedan Olof Palme mördats hade gått apartheidregimens väg. John Adam skrev i sin rapport till Craig Williamson bland annat följande. Sedan Olof Palmes död har Mabuza, ANC:s Stockholmsrepresentant Lindiwe Mabuza, min anmärkning, varit mycket upprörd. Hon hade en mycket nära relation med den döde statsministern, något hon saknar med den nye statsministern, Ingvar Carlsson. Min anmärkning. Den nye statsministern förefaller vara betydligt mindre radikal än Palme och är privat känd för att vara emot sanktioner mot Sydafrika. Det har skett en märkbar nedgång av både det offentligas och medias stöd för ANC den senaste tiden. Jans källa var bland annat en kvinna med nära kontakter men som också till exempel hade information om vad Isolera Sydafrika-kommittén, ISAC, hade för sig. Uppgifter Jan inhämtat kom även från en person i Adams rapport kallad R och som var bekant med en toppchef på svenska Säpo. Den sydafrikanska agenten John Adam rapporterade till sina uppdragsgivare i apartheidregimens säkerhetspolis om förhållandena i Sverige efter Palmemordet. Han konstaterade att det var till fördel för Sydafrika att Palme var borta ur bilden. Ur sanningskommissionens insamlade dokumentation. Om detta ovanstående publicerade jag 2001 ännu en serie artiklar i Aftonbladet. Bland de dokument som rörde John och hustrun Patricia Adams spionverksamhet noterade jag senare en reseräkning som visade att paret rest på uppdrag till Kreta i början av september 1985. Jag reagerade då direkt eftersom det ju var just på Kreta som jag tidigare fått uppgifter om att det funnits attentatsplaner mot Olof Palme. Så när var Palme alltså där? Så det finns alltså tydliga belägg för att de sydafrikanska säkerhetspoliserna John och Patricia Adam besökte Kreta och träffade Craig i september 1985. Allt tyder alltså på att detta par kan ha varit inblandade i planeringen kring mordet på Olof Palme på Kreta vid den här tiden. Vad säger Craig om att han varit på Kreta? Anders Hasselbom kunde i sin artikel redovisa att 2 sydafrikanska agenter som jobbade för Williamson, John och Patricia Adam, besökt Kreta i september 1985, samma månad som Olof och Lisbeth Palme var där. John Adam har dessutom vid ett tillfälle uppgett att någon gång under 1985 hade han och hans hustru seglat tillsammans med Williamson från Kreta till grekiska fastlandet. Jag frågade Williamson om han hade några kommentarer till detta. Jag var själv aldrig på Kreta i tjänsten. Däremot reste jag dit 1984 eller 1985 med min båt som jag hade placerad i Medelhavet och jag tror att Trish och John följde med mig under en del av resan. Jag vet inget om andra resor de kan ha gjort till Kreta. Craig Williamson fortsätter alltså, precis som tidigare, att avvisa alla påståenden om att den regim han arbetade för skulle ligga bakom mordet på Olof Palme. Och att det ändå återkommer envisa uppgifter om Sydafrikaspåret avfärdar han som desinformation. När Gunnar sedan konfronterar Craig med Kreta-uppgifterna blir till och med Hasselbom irriterad och menar att en reseräkning skriver man inte på semestern. Bäste Gunnar och andra. Att låta Craig Williamson prata fritt är som att använda räven som sanningsvittne i en hönsgård.
Williamson är spion sedan studentåren, utbildad som säkerhetspolis senare i den militära underrättelsetjänsten och som sådan skyldig till bland annat många mord. Han har samarbetat med kollegor i väst, inte minst i USA och Storbritannien. Thatcher hade vid tiden ingen som helst invändning emot apartheidregimen, inte USA heller. FBI tog bort ANC från sin lista över terrororganisationer först 1994, flera år efter att Nelson Mandela släppts från fängelse. Det är ingen bedrift att få tala med Craig Williamson, som någon skrev. Som proffs i förvillningsbranschen tar han alla chanser han ges att sprida lögner och rök kring sina dåd. Som svar till det Gunnar om sina agenters John och Patricia Adams besök på Kreta inte långt innan paret Palme anlände i september 1985 sa Craig att de kan ha varit där på semester. Knappast. De sände en reseräkning till ett av de hemliga tjänsternas techföretag i Sydafrika. Men någon fråga på den informationen från min artikel fick han inte. För övrigt har Craig Williamson bland annat också deltagit i storskalig elfenbenssmuggling och haft nära band till den italienska maffian. Om han och regimen var skyldig till mordet på Palme vet vi inte, men de var en av flera som gärna ville bli av med honom. Vi kan rimligen utgå ifrån att den banden till den italienska maffian handlar om bland annat den högerextreme Mario Ricci, som Boris nämnt tidigare i uppgifter från Ryan Standard. Det är alltså nu, det blir mycket intressant, att den personen, som var anställd på Säpo vid tiden för mordet, Jan-Åke Kjellberg, sedan blev polis och åkte ner till Sydafrika för att hjälpa till med utredandet i Sydafrika, är precis samma person som har haft förhör med John och Patricia Adam, och fått dessa personer att ansöka om att gå med i militär intelligens, för att uppenbart slippa bli föremål för TRC, överhuvudtaget. Vi läser. I december 1979 tog dock Williamsons Operation Daisy som infiltrationen av IUF ingått i ett abrupt slut. Den brittiska tidningen Observer pekade i en artikel ut Craig Williamson som spion och han flydde hem till Sydafrika. I Sydafrika blev han känd som superspionen och avancerade. Han kom att leda en mängd både inhemska och utländska operationer, bland annat ett bombattentat i mars 1982 mot ANCs huvudkontor i exil i London. Han låg också bakom ett paketbombsattentat i augusti 1982 som dödade den framstående anti-apartheidaktivisten Ruth First som levde i exil i Maputo i Mosambik. Ruth First var vän till Olof Palme. Med sig hem till Sydafrika från tiden som infiltrerad spion hade Craig Williamson all den information och alla de kontakter som serverats åt honom på silverbricka både i Stockholm, Genève och runt omkring i Europa och världen. Nu kände han sitt lands utländska fiender väl, i Sverige främst ledande socialdemokrater och andra politiker, Isolera Sydafrikakommittén, ISAK och anställda på UD och Sida. 1984 sände alltså Craig Williamson sin kollega i säkerhetspolisen John Adam och dennes hustru Patricia, också hon säkerhetspolis, på hemligt uppdrag till Europa. Deras bas blev Bryssel. Någon lammunge var John Adam inte, trots att hans uppgift i Europa till det yttre främst tycks ha varit att samla information. Adam var kapten i den beryktade Coevort-styrkan i gränskriget i Sydvästafrika, nu Namibia, då han tillsammans med Eugene de Kock rekryterades till säkerhetspolisen av Craig Williamson. Ian de Kock blev senare chef för Vlakplas, den lantliga hemliga gård i Sydafrika varifrån dödspatruller sändes ut för att likvidera regimmotståndare. I boken Unfinished Business, South Africa, Apartheid and Truth skriver författarna Terry Bell och Dumesa Bonds Bessa så här om agentparet Adam. Under den blodigaste tiden av repressionen i Sydafrika och terrorn utomlands var John och Patricia Adam centrala i Sydafrikas hemliga operation i Europa. Mycket av informationen som samlades in av det europeiska nätverket var lågt graderat och värdelöst.
Men det går inte att förneka att en del av det ledde till en rad officiellt genomförda mord och annan förödelse. I motsats till alla andra fick Ndonko inte amnesti av TRC utan dömdes i domstol på 89 punkter för bland annat mord till 212 års fängelse. Han kom i sydafrikansk media allmänt att gå under öknamnet Prime Evil, ungefär ondskan personifierad. Under rättegången emot honom 1996 uppgav de Kok plötsligt att Sydafrika legat bakom mordet på Olof Palme, vilket blev en världsnyhet. I januari 2015 blev Ndonko villkorligt frigiven och förbjuden att yppa någonting mera från sin tid inom säkerhetspolisen fram till sin död. Orsaken till denna tystnadsplikt kan ha att göra med att han från sin gamla tjänstgöring bär med sig känsliga kunskaper som många i ledande positioner även i dagens Sydafrika helst inte vill få redovisade offentligt. Sedan frigivningen har Ndonko helt hållit sig undan offentligheten. Ndonko hade också sökt amnesti för sitt deltagande under Craig Williamsons ledning i bombattentatet mot ANCs kontor i London 1982. De övriga 6 deltagarna i operationen på plats i London bestod av gräddan av apartheidregimens allra mest förhärdade agenter. En av dem som deltog var alltså John Adam. Samtliga deltagare i attentatet sökte senare amnesti av TRC. Amnesti gavs den som erkände brott, till och med så grova som mord, som de gjort sig skyldiga till i kampen för eller emot apartheid. En utredning gjordes för att fastslå att de som sökte amnesti inte försökte dölja någonting inför TRCs beslut i amnestifrågan. Man bör dock veta att TRC långt ifrån tilläts utreda allt. Operationer utförda av den militära underrättelsetjänsten undgick granskning liksom aktioner utomlands, förutom i Sydafrikas grannländer. Ett särskilt undantag gjordes dock rörande just bombdådet i London 1982, då detta i detalj redan var välkänt genom den sydafrikanske journalistens Chuck Pavs bok In the Heart of the Whore. En av utredarna på TRC i Sydafrika var den svenske polismannen Jan-Åke Kjellberg, idag otvivelaktigt den svensk som bäst känner till de våldsdåd, mord och dirty tricks som skedde under apartheidtiden och vilka som deltog i dessa. Det blev bland annat också Kjellbergs uppgift att förhöra John Adam efter att denne och hans fru den 29 oktober 1996 kontaktat TRC i syfte att förbereda en amnestiansökan. I Jan-Åke Kjellbergs rapport till TRC under rubriken The Briefing of John and Patricia Adam ställde Kjellberg självklart också frågan om de båda hade träffat sin chef Craig Williamson under deras tid under täckmantel i Europa. De uppgav att de endast mött honom på Kreta 1985. Kjellberg skrev: De seglade med hans båt The Two Leases från Kreta till Grekland. Ur den svenska polisen Jan-Åke Kjellbergs debriefning med John och Patricia Adam för sanningskommissionen. Bland de dokument om John Adams agentverksamhet i Europa som jag fått ta del av i Amsterdam fanns en reseräkning daterad 5 september 1985 som Adam adresserade till ett av den sydafrikanska säkerhetstjänstens techföretag Segal & Red i Sydafrika. Till reseräkningen bifogade Adam kvitton för sina utgifter, betalda hos resebyrån Transcontinental i Bryssel. Johan Adam dolde sin agentverksamhet bakom en fasad som gick ut på att han var teknisk försäljningskonsult. Passbilden från sanningskommissionens samlingar. Anmärkningsvärt är att John Adam endast köpte enkla biljetter för flyg för sig själv och hustrun Patricia från Bryssel till Aten och därifrån direkt vidare till Heraklion på Kreta den 30 augusti. 3 nätter var bokade och betalda på Hotel Galaxy i Heraklion fram till 3 september och därefter en natt på Hotel St. Georges i Aten från den 4 september. Var skälet till att John Adam denna gång endast köpte enkelbiljett att han inte riktigt visste hur länge uppdraget skulle vara? John Adams hotellbokning på Kreta i september 1985 via den resebyrå i Bryssel han brukade anlita. Från sanningskommissionens handlingar.
Bland de dokument som av någon på TRC, de finns inte längre kvar i TRCs arkiv har jag fått veta, hade sänts till Amsterdam och som jag fick läsa uppmärksammade jag ingen reseräkning från John Adams som visar när han och hustrun hade återvänt till Bryssel. På något slags spionuppdrag var de båda helt klart, därav att de överhuvudtaget skrev en reseräkning. Är skälet till att reseräkningen för resan tillbaka till Bryssel saknades möjligen att man utförde någonting extra känsligt och att agentparet tillsammans med Craig Williamson kan ha varit kvar på Kreta närmare Olof och Lisbeth Palmes ankomst dit den 22 september? Även om makarna Palme bestämde sig sent för att åka till Kreta så var det för Craig Williamson ingen kvalificerad gissning att Palme som flera gånger tidigare varit där skulle återvända till Kreta och just till Enthusa Beach. För Williamson som under många år tidigare visat så stort intresse för vad Sverige och Olof Palme höll på med, kunde en välgrundad chansning på att Palme inom kort efter valet åter skulle resa till Kreta vara mödan värd. Så Don Kock blev alltså vid sin frigivning totalt förbjuden att yppa någonting mera från sin tid inom säkerhetspolisen fram till sin död. Det låter som han blev belagd med munkavle mot att han blev frisläppt. Man kan ju ironiskt undra vad det kan ha berott på. Är det inte skumt att attentatet i London fick speciell hantering i TRC, bara för att det redan beskrivits i en bok av författaren vi citerat mycket från tidigare? Hade någon skrivit en bok med detaljer om Palmemordet och Sydafrika kanske de hade tagit upp det i TRC, eller? Märk väl hur Hasselbom höjer Kjellberg till skyarna, trots att Kjellberg aldrig har förklarat det vi lätt kunde läsa i Jacques bok om att bomben om Palmemordet berodde på hämnd mot regimen, som helt övergivit honom. Är det inte väldigt avslöjande att just Kjellberg aldrig nämner något om det? Det avslöjar allt om vilket uppdrag Kjellberg hade i Sydafrika och hur han desinformerar med ett andra Sydafrikaspår och anklagar Göran Björkdahl för att ha blivit lurad av högt uppsatta regimföreträdare. Det verkar till och med finnas poliser som förstår att något intressant hände på Kreta i september 1985. Vi vet ju redan att poliskommissarien Jerker Söderblom pekat ut Kreta som en position att fokusera på i sin promemoria han skrev ihop för att visa vad han visste. Då blir det extra intressant när även Hasselbom uppger. I samband med mina försök att få ytterligare bekräftelse på att påståendet om att ett attentat mot Palme hade planerats att ske på Kreta i september 1985 fick jag en kommentar från en svensk polis med en tidigare mycket hög befattning. Jag har förstått att där har någonting hänt. Vore jag som du så skulle jag gräva vidare. Så enligt agenterna inom den sydafrikanska säkerhetspolisen, John och Patricia Adams, skulle de ha flugit till Kreta och sedan seglat med Craig och hans båt, The Two Lisas, från Kreta till Aten. Men den väldigt viktiga detaljen är alltså att Jan-Åke Kjellberg skötte debriefingen av paret under sanningskommissionen. Vi har alltså en tidigare Säpo-person på plats i Sydafrika för att sköta debriefingförhör med de personerna som möjligen var inblandade i förberedelserna eller eventuellt planerade att mörda Olof direkt på Kreta. Vad är då den stora poängen med det? Därför att då kunde nämligen Jan-Åke Kjellberg få reda på om de behövde ansöka om att ingå i Military Intelligence. Alltså den delen som inte omfattades av TRC. Jag skulle även vilja påstå att det är ett väldigt svenskt sätt att mörklägga och lösa problemet. Att sopa saker under mattan. När vi ändå pratar om Kjellberg igen. Förstår ni nu att medan Kjellberg, Wall, Hasselbom lever i sin lilla självgoda mörkläggarvärld så är det, precis som jag upplyste herrarna om på Gunnars blogg, inte en merit att ha arbetat på Säpo under mordnatten. Så när Kjellberg och Hasselbom redogör för att Kjellberg var den som debriefade paret Adam, som att det skulle vara något som ger extra utredande tyngd i det hela, så blir det precis helt motsatt effekt. Speciellt som Kjellberg även vägrar svara ärligt och uppriktigt på frågor om vad han visste om vad Säpo gjorde på mordnatten. Ni vet, där de bara gick på mig som person, utan att svara på raka, ärliga, nyfikna frågor. Det var precis det som blev deras fall.
Förstå det fantastiska med kunskap, att du inte behöver lägga 9 år på att gå igenom Palmemordsmaterialet, när du har sådan hjälp från mörkläggande Säpo-personal och mörkläggande journalister som är så självsäkra på att ingen kommer att fatta något ändå. Problemet är att mobbtrion inte alls är bevandrade i vittnespsykologisk kunskap. Har ni för övrigt reflekterat över den totala avsaknaden av samtal om det kunskapsområdet har blivit i Palmemordskretsar? Filter, podden, poeten Gunnar. Ingen pratar längre om vittnespsykologi. Varför är det så, tror ni? Självklart, eftersom det bara duger att dra som ett mästrande kort för de som inte har denna kunskap, men blir så otroligt pinsamt när någon faktiskt har den och tillämpar den på materialet. Och avslöjar konkreta och sakliga belägg för saker hela tiden som de andra bara ignorerar. Så för att sammanfatta hur man lyckades att mörklägga Palmemordet i TRC, så var det en svensk Säpo-anställd vid tiden för mordet som fick sitta och fasa in allt kring Palmemordet under militära operationer. Uppmana agenter att söka till Military Intelligence. Som ytterligare belägg räcker det med att söka på CCB, det som tidigare togs upp i en kommentar på nätet, för att försöka få en uppfattning om en kartläggning som är gjord kring alla de olika delarna inom den sydafrikanska regimens olika organisationer. Om denna organisation eller någon annan i Sydafrika skulle ha ingått i något stejbehindaktigt får vi fortsätta att gräva i framöver. Här blir det otroligt tydligt med vad som var polisiära delar, där Krags bolag Longreach ingick, medan det som verkligen är intressant är att Hammer, ungefär mitt i bilden, hamnade under Military Intelligence. Som ni minns från Boris anteckningar var kodnamnet på Palmemordet Hammer. Alltså var det rimligen på detta sätt man både mörklade hela operationen kring mordet på Olof Palme, och vart man förde in alla de som varit delaktiga i förberedelserna, eftersom de då inte skulle omfattas av TRC och helt döljas för all framtid. Då måste man även fråga sig om det var exakt det som hände med Rian Stander, för att han skulle slippa åka dit för något, men samtidigt inte fick amnesti och kunde berätta mer om Palmemordet. Fick Rian ansöka om och bli en del av Military Intelligence för att tystas och slippa åtal? Ett papper de kunde riva om Rian vägrade rätta in sig i ledet kring mörkläggningen. Som avslutning kan vi ju även redogöra för hur Gunnar Wall försöker smutskasta Rian Stander i anslutning till sitt samtal med Craig Williamson. Ska jag förstå dig som att du menar att i princip skulle agenter i Storbritannien eller på annat håll fortfarande kunna vara inblandade i att i eget intresse sprida falska anklagelser? Jag vet inget om vad som hänt på senare tid, men definitivt den första tipsningen om saken. När ryktet en gång startat fick det ett eget liv. Senare uppmuntrades det också av några tidigare funktionärer i den sydafrikanska underrättelsevärlden som fick bra betalt för att undersöka och som förfalskade dokument och så vidare. Williamson tillägger att han till exempel syftar på den före detta sydafrikanska agenten Rian Stander, som han karaktäriserar som inte något annat än en bedragare, en uppfattning som idag framstår som okontroversiell. Här länkar alltså Gunnar Wall avsiktligt till en artikel i Expressen. Följer man länken som skall hänga ut Rian och Ty Minar som svindlare, så blir det märkligt, eftersom Ty Minar dog redan 2002, trots att Expressen-artikeln är från 2003. Jag hoppas hela detta avsnitt bekräftar att Gunnar Wall, Jan-Åke Kjellberg och Anders Hasselbom har arbetat länge ihop med många artiklar på Gunnars blogg för att sprida villospår och desinformation. Men det är klart att de har kunnat göra det för att de är kunniga och har varit delaktiga i det länge. Men förstår man att det handlar om en mörkläggning som påbörjades under mordnatten och därmed bakomliggande motivbilder med bland annat en person som jobbade på Säpo vid tiden för mordet och som sedan var högst inblandad i debriefning av de sydafrikanska agenter som opererade i Europa, och där allt som har med operationen Hammer hamnar under militära operationer eller informationshantering för att undvika att de kommer upp i TRC.
Då förstår man att alla andra Sydafrikaspår också är villospår för att blanda upp Boris konkreta och verkliga uppgifter som redan 1996 funnits tillgängliga. Då förstår man även hur man ska attackera denna mobbtrio som jag gjorde förra sommaren när jag drog ner byxorna framför en helt paff-blogg i Gunnar Wallentoraget. Det pinsamma är att det har gjort att Göran Björkdal och andra okritiska har blivit delaktiga och indragna i Gunnars mörkläggning. En mycket stor redovisning av hur man via Gunnars kontaktnät egentligen leder en in i mörkläggarnas näste kommer att komma framöver. Välkommen till ljusläggningen av världens största och smutsigaste mörkläggning av ett statsministermord.